att söka försörjningsstöd. När du ansöker om försörjningsstöd registreras du i socialregistret som omfattas av sekretess. Det betyder att dina personliga och ekonomiska uppgifter skyddas. Om det är första gången du söker försörjningsstöd behöver du lämna in olika typer av dokument och fylla i fler uppgifter än när du ansöker igen. Ansök om försörjningsstöd digitalt. Du kan ansöka om försörjningsstöd digitalt via en e-tjänst om du har en e-legitimation, till exempel BankID. Samla gärna ihop alla uppgifter om inkomster och utgifter innan du börjar fylla i ansökan. I e-ansökan fyller du i dina inkomster och utgifter. Det är viktigt att du fyller i ansökan noga och att den information du lämnar om din situation stämmer. När du är klar klickar du på knappen för att skicka in ansökan. Du kan alltid börja fylla i ansökan för att sedan spara den om du vill fortsätta senare. Om du missat att fylla i någon uppgift får du information om det. Om ni är två personer som söker tillsammans behöver båda signera ansökan med varsin e-legitimation. Om du inte är nöjd med det beslut du får av oss har du rätt att överklaga. Överklagan ska göras inom 3 veckor från att du tagit emot beslutet. På min sida kan du följa ditt ärende från ansökan till beslut. Där kan du läsa vissa dokument, beräkningar och beslut, men också se eventuella utbetalningar. Det kan vara så att socialtjänsten behöver fler uppgifter än vad som är inlämnat. Då får du ett meddelande via mina sidor eller ett brev hemskickat. Där står det vad du ska lämna in. När du har lämnat in en ansökan för första gången som är komplett får du kontakt med en socialsekreterare. I telefonsamtal eller möte får du berätta om din livssituation och ekonomi. Socialsekreteraren bedömer om du eller din familj har rätt till försörjningsstöd utifrån det du berättar och det som står i din ansökan. Fortsatt ansökan av försörjningsstöd. Om du har fortsatt behov av försörjningsstöd ska du varje månad skicka in en ansökan via e-tjänsten. Då behöver du inte lämna in alla handlingar igen. Du ska ha en aktiv planering och det är ditt ansvar att aktuella underlag för den planeringen finns inlämnade hos socialtjänsten. Har du frågor, kontakta kundtjänst på telefonnummer 0910 73 50 00.